Hejsan, Tobbe här, det är den 21 oktober. Vi ska ta en titt på OMXS30. Och vad är det vi ser? Jo, att vi fick en lågpunkt efter den här rekylen kring 200 dagars glidande medelvärde. Och då skrev jag och sa jag att det var stor chans för att detta blev en lågpunkt inför Halloween-effekten. Sen fick vi ett nytt test, dock en halv punkt över den här då. Man tycker är fjuttigt, men det är ändå positivt om vi får en ny högre lägsta som följs av en ny högre högsta. Och här hade vi en högsta inför den här lägsta noteringen, och när det ändå tas ut så i de korta tidsupplösningarna så blir det här en dubbelbottenformation som ställde in siktet upp mot den här nivån kring 23.00 som är viktig vattendelare, där också den här platta standardline mötte upp. Och priset tog sig snabbt upp till den nivån och passerade 23.00 som nivån inte fanns. Det har då lett till att priset nu har kommit upp till, som jag skrev i och sa i måndags innan jag blev sjuk, eller på väg att bli sjuk. Nu är jag på väg att bli frisk, jag är inte riktigt helt hundra nu. Och då inflikar någon och säger, du har väl aldrig varit hundra? Nej, det håller jag med om. Hur som helst så kan vi konstatera att priset nu håller på att utmana 50 dagars glidande medelvärde. Och utmana medelvärdet med hårt spända korta momentumindikatorer. Har vi fått en dubbel minidivergens, negativ sådan, hos cykelindikatorn. Det säger inte mer än att köparna eventuellt har kört slut på bränsle. Alltså kört slut på bränsle så tillvida att det inte räcker till för att bryta upp och etablera priset över 50 dagars glidande medelvärde just nu. Men jag tror att den här impulsen, fortfarande så tror jag att det var startskottet på den här något positivare delen då. Det är fortfarande utmaningar kvar. Vi ser ju här på lagging line som har kört in i priset, och vi ser att priset har inte riktigt orkat upp över Ichimoku-molnet nu, så det är inte konstigt om vi får lite motreaktioner här. Och det är inte heller konstigt om vi tittar på hur det brukar se ut den här tiden på året då. Vi lägger dit hur det ser ut. Så här borta hade vi ju den 6-7. Där brukar vi ha en lågpunkt i oktober. Och runt den 21, där vi är nu, där brukar vi ha en lokal topp och sen en kortare rekyl, och sen brukar det bli positivt igen. Det här är bara historia. Och så här brukar det se ut genomsnittligt då. Men det säger ingenting mer än att så här brukar det se ut. Så man ska inte dra några slutsatser av det som jag ser det. Men det är ändå intressant att hålla koll på. Tittar vi på den här senaste toppen som sticker ut då, och tittar på Ichimoku Bar Time Zone, så ser vi att i det här området, det är inte ett streck i sanden, men i det här området så är det också en viss risk för en reaktionspunkt då. Och i det här fallet så är det mycket som talar för att den reaktionen blir lite svagt neråt. Men det är gott om stöd på nedsidan, både vid 23.00 och den här ganska platta standardline. Och jag anser att fortsättningsformationer kring de här nivåerna är värda att haka på. Så ner hit, ju högre köparna kommer tillbaks, desto mer positivt såklart. Oh, vad fint jag ritar, eller inte. Så, summa summarum, så tolkar jag det som vi ser, även om det leder nu till en kortare rekyl, så tolkar jag det som positivt. Och jag tror att rekyler i det här fallet är köpvärda. Skulle då det här området punkteras utan att snabbt återtas, så är det absolut en viss risk för att det blir ett tilltagande säljtryck. Men, som jag brukar säga, en sak i taget, och just nu så är det då kanske inte den smartaste strategin att jaga priset, utan invänta en fortsättningsformation i samband med en rekyl.